Välkommen till en ny instruktionsvideo med mig, Max Persson. Idag pratar vi puttning, vi pratar om de här små, enkla borde vara puttarna och hur vi ska se till att vi aldrig missar en sån igen. Vi hoppar om en gång. Jag står här nu med en putt på kanske 70-80 cm. Ett avstånd som jag tror att golfare på alla nivåer mycket väl håller med mig om att man borde slå i hål 100 gånger. Men också om du har spelat golf en del vet att det är betydligt svårare att göra än vad det är att säga. Det vill säga att mycket kan hända på de här korta puttarna och just den här känslan att den här borde jag slå i kan fort resultera i att jag slår någonting på sidan om, att jag styr på ett eller annat sätt och på så vis missar hålet och på så vis har den här pinsamma missen som så många av oss helst av allt vill undvika troligtvis. Det också kostar naturligtvis ett slag och jag vet hur frustrerande det är att vara på Örniels nivå när det kommer till de här puttarna. Men jag har faktiskt ett enkelt tips jag brukar lära ut för att se till att vi har lite mer självförtroende på det här avståndet, men också så att vi verkligen ser till att varje gång jag är ute på golfbanan kan jag slå de här slagen med fulla möjliga fokus. Jag kan verkligen se till att jag inte slarvar de här slagen någonstans. Och det är ganska enkelt. Det jag vill göra är att när jag ställer upp till det här slaget eller den här lilla putten så vill jag titta i mitt hål. Jag vill se en punkt. Jag vill fokusera på en punkt antingen i bakkanten av hålet eller nere i koppen där jag ser att här vill jag att min boll tar. Det vill säga att ska jag slå den här lite hårdare så fokuserar jag på en punkt precis i bakänden av koppen. Jag ställer upp mig. Jag tittar på den där punkten ett par gånger. Där har vi någonting. Där har vi den. Och vi har den där. Och sen är det bara att fokusera på punkten. Tänk att du slår den dit. Genomför och jag lovar att du har ett bättre fokus på vad det är vi ska uppnå. Vart det är du ska slå bollen någonstans. Återigen, du oroar dig inte över resultatet mer än att det är exakt dit jag ska slå bollen. Vill jag slå en lite lösare kan jag tänka mig lite längre ner i koppen och tänka att bollen ska precis falla över kanten. Den ska ta där nere. Där var det jag. Där har vi det. Och helt plötsligt är det ett annat slag, men återigen betydligt säkrare slag. Även om den kanske styr lite grann, om jag inte utför fullt ut, så är vi ändå där. Som sagt, att bara kunna fokusera på något annat istället för att stå här. Max, missa inte den här. Herregud vad pinsamt när jag missar. Det blir en bogey om jag inte slår i den här. Så börja tänka istället, dit ska jag slå bollen. Det är mitt enda mål, jag skiter i vad som händer annars. Så jag ställer upp mig. Jag tycker om att ha baksidan av hålet för att verkligen kunna slå den här lite aggressivare. Ställer upp med den här, hittar en punkt, exakt dit ska jag slå bollen. Och så slår vi den. Stenhård tillbaka, det är så jag gillar att slå dem. Men återigen som sagt, beroende på vad du är på för nivå eller snarare vad du vill göra. Också egentligen beroende på vad det är för griner och så vidare. Så är det här det absolut bästa sättet, upplever jag. Att se till att vi byter fokus till det som verkligen är viktigt. Det vill säga att jag ska slå bollen i hål. Vad som händer om jag missar eller vad jag inte får göra, det är inte särskilt viktigt. Och det jag måste fokusera på det är ju vart ska jag slå bollen och sen bara se till att göra det. Och som sagt, bara jag kan ha den tanken efter att jag har ställt upp mig, riktar in mig och jag fokuserar på en punkt nere i hålet och kan dit ska jag slå bollen. Pang, dit ska den vara och sen genomför. Inga problem, jag kan med till och med ett rätt dåligt stroke bara se till att få bollen in i hålet eftersom jag har en tydlig punkt. Mitt undermedvetna kan göra verkligen underverk för mig där. Tycker du om det vi gör här på MSBGolf.se så rekommenderar jag verkligen att prenumerera på en YouTube-kanal. Då missar du ingenting vi gör nu eller i framtiden. Det här är helt gratis och kommer fortsätta vara helt gratis. Vi hör också jättegärna vad du tycker och tänker. Kom in på YouTube och kommentera eller lämna en kommentar genom våra sociala medier. Instagram, Twitter, Facebook. Vi hör jättegärna vad du tycker och tänker som sagt. Och vad du skulle vilja se hos MSBGolf i framtiden. Så länge får jag tacka så mycket för att du tittade. Lycka till med träningen och kör hårt.